och välkomna tillbaka till Enligt Adrian, den här serien där jag listar 10 saker på tema inom gaming enligt mig. Och den här gången så ska jag väldigt passande sammanfatta året 2016 med att ta ut de enligt mig 10 bästa spelen. Jag tyckte 2015 var, hade väldigt kul med väldigt många olika spel förra året. Det var liksom Halo 5, det var Ark Survival Evolved, Rise of Tomb Raider, Star Wars Battlefront och så vidare. Men det har funnits en hel del bra spel i år också, så jag tycker vi drar igång listan och ser hur min topp 10 ser ut. När de flesta tar sina militärshooters långt in i framtiden, eller för den delen kanske rakt upp i rymden och bara är väldigt så här sci-fi och futuristiska, så tar DICE och bara backa tiden, slänger sin shooter 1918 någonting. Så bara där så får DICE ett plus. De tänker lite utanför boxen vad gäller upplägget och liksom kör, hakar inte på det här futuristiska, utan ni förstår vad jag menar. Och sen så är ju ljudet på typ alla DICE-spel någonsin helt superbt. Jag råder er alla att bara cranka upp volymen när ni spelar DICE-spel. Gör det! Kors i taket måste jag säga, för jag trodde inte jag skulle sitta och göra en lista över de 10 bästa spelen och ta med ett bilspel. Det enda bilspel jag någonsin haft kul med tror jag är Mario Kart-spelen, och jag vet inte ens om de klassas som riktiga bilspel. Så Forza Horizon 3, ni har gjort något som inget annat bilspel har gjort för mig. Jag vet inte, det kanske är det att det känns inte så som Forza Horizon tar sig på så stort allvar. Det är mest för att man ska ha kul. Man bygger upp någon bilfestival i Australien, man kan åka runt hur man vill. Det är faktiskt kul, tycker jag som inte är bilintresserad eller bilspelsintresserad. Jag är imponerad faktiskt. Varje år så släpps ju ett nytt hockeyspel, NHL 17, ni känner säkert till det. Men det ni kanske inte känner till att jag ofta brukar spela dem, för vi släpper inte det på kanalen. Men jag brukar ofta sitta hemma och spela NHL och gärna franchise mode när man är liksom ägare över en franchise och bygger upp laget och så vidare. Just nu kör jag med Vancouver Canucks och planerar att köra en långkörare. Trada till med Patrik Laine, bara en sån sak. Ska inte nörda in mig på det, men NHL 17. Alltid kul, haft väldigt kul med det, även i år. Patrik Laine gör mycket mål för mig, annars får du fan kicken. Alla spelade Pokémon Go. Så var det. Du spelar Pokémon Go, dina kompisar spelar Pokémon Go, kanske till och med din mamma spelar Pokémon Go, jag vet inte. Men försök inte snacka bort det, Pokémon Go var ett superduper fenomen. Det var superhäftigt. Att jag tror aldrig jag varit med om att ett spel verkligen har slukat upp en hel planet på det sättet som Pokémon Go gjorde i somras. Och bara en sån sak som vi spelade en hel del här på Dunderspelar som ni säkert känner till. Och bara den grejen att man kom ut och spelade in en Let's Play bland folk utomhus. Kunde göra lite intervjuer, kunde göra saker som man aldrig tidigare, vi aldrig tidigare hade gjort i Let's Plays. Det var så häftigt och det var en frisk fläkt för oss att spela in på det sättet. Så jag måste ta med Pokémon Go på den här listan. Det var en cool upplevelse i brist på bättre ord. Precis som NHL som kommer varje år, ett sportspel, så kommer även FIFA då förstås, fotbollens motsvarighet. Och jag spelar också det en hel del, och i år var det ju den stora nyheten, det här The Journey. Att man kunde spela som en ung Alex Hunter som liksom som börjar som någon akademispelare och klättrar sig upp i karriären och ska spela Premier League och allt vad det är. En story, en berättelse om en ung grabb varvat med gameplay. För mig kom det från ingenstans. Jag visste inte ens att EA hade det i pipelinen, hade det på gång. Väldigt häftigt game mode. Jag hoppas de bygger vidare på det framöver. Och sen så förstås spelar jag karriär. Jag gillar att köra långkörare med lag. Så FIFA, alltid ett spel jag lägger in mycket speltimmar i varje höst. Det här spelet är lite kul, för det här är inget stort spel. Det här är inget blockbuster-spel som många andra på listan, utan The Culling här som vi körde på Dunderspelar och vi hade väldigt kul med. Jag tror till och med jag kan erkänna, eller påstå snarare, att
The Culling var det spelet som vi spelade in på Dunderspelare och hade absolut roligast med någonsin. Och då kanske ni undrar, varför spelar vi inte det fortfarande? Och det var för att tittarsiffrorna gick ner så mycket på The Culling när vi släppte det. Så det var ingen idé att lägga ner så mycket tid på det, för vi fick inte riktigt tillbaka det i visningar och sådär. Så är det när man jobbar med YouTube, att man måste lyssna på vad ni vill se. Så, och det är ju lite synd att vi inte har fortsatt med The Culling, eller kunnat fortsätta med det, för det är, om ni inte vet eller inte har kört det, så är det som The Hunger Games-aktigt. Det är ett stort Battle Royale som du spånar in i. Du hittar vapen, du hittar förnödenheter typ, kan crafta ihop ännu bättre vapen, och sista man eller kvinna som står kvar levandes har vunnit. Och det är så, alltså ditt adrenalin pumpar stundtals på ett nästan osunt sätt, och du liksom, du får en kick av det, det kan jag garantera dig. Och det var precis vad vi fick på Dunderspelare. Så The Culling kom lite från ingenstans för oss, men vi hade så kul med The Culling. Ni som har följt de här listorna vet att jag har spelat en hel del nu under vintern, som så många andra säkert, Pokémon Sun and Moon, och lagt ner väldigt många speltimmar på det. Och det är förstås, det har kommit lite nyheter i det här spelet, som det gör X and Y, då kommer Mega Evolutions, rätta mig om jag har fel. Här hade vi lite C-moves och grejer, det kommer lite nytt. Så det är inte exakt samma sak, men i grund och botten så vet du typ vad du får när du slänger in och spelar ett Pokémon-spel på 3DS nu i det här fallet. Och jag har ingenting emot det, att det är liksom, det känns bekant, det är precis vad jag vill ha. Jag chippar in mina speltimmar och jag har fruktansvärt kul med Pokémon. Pokémon Sun and Moon var också ett spel så här, som jag i början av året visste att jag hade typ ringat in det i kalendern. Jag visste att det här spelet kommer släppas här i november, och jag vet att jag kommer spela så mycket. Och så har det varit också. Jag har haft väldigt kul med det. Okej, jag vet att folk kanske kommer bli lite upprörda i kommentarerna nu. Jag vet det. Men före Pokémon Sun and Moon på den här listan så väljer jag att sätta Yo-Kai Watch. Jag gör det. Yo-Kai Watch, för er som aldrig har kört det, är ett Pokémon-ish spel. Yo-Kais är då motsvarigheten till Pokémon i det här spelet. Fast det är typ som vålnader som du istället för fånga befriendar, alltså du blir vän med dem, och de ansluter till team. Men det påminner väldigt mycket om Pokémon gameplaymässigt. Det påminner väldigt mycket om Pokémon designmässigt. Men Yo-Kai Watch känns mer utmanande, det känns mer fräscht. Det har mycket mer humor i sig, det är mycket mer skämt och roliga grejer. Och jag vill minnas att en tidig grej du gör i Yo-Kai Watch är att du ska hämta badbyxor åt en gammal gubbe som har tappat bort dem till ett spökigt badhus. Det är så här, och jag tyckte det var jäkligt kul. Vi har ju aldrig haft möjlighet att göra Nintendo Let's Plays på våran kanal, för att Nintendo är väldigt strikt med vad man får göra liksom. De är inte så tillåtande helt enkelt, Nintendo. Men däremot har, det finns en annan YouTuber som heter Philip Winter som har spelat både Pokémon Sun and Moon och Yo-Kai Watch och gjort Let's Plays på det. Så om någon vill bekanta sig mer med Yo-Kai Watch så kan jag länka första avsnittet till Philip Winters Let's Play på Yo-Kai Watch. Yo-Kai Watch är, jag tycker det är ett fenomenalt spel. Vet du inte vad du ska spela på 3DSen och du gillar Pokémon sen tidigare, spela Yo-Kai Watch. Gör det! Det spelet jag såg mest fram emot i år var tveklöst Gears of War 4. Det var liksom, jag hade ringat in datumet i kalendern big time, typ med brännpenna hade jag ringat in det. Det var liksom, alltså jag längtade verkligen som man kunde göra när man var liten och längtade efter ett spel. Typ så längtade jag efter Gears of War 4. Och det kom, och det motsvarade förväntningarna, kanske till och med var lite bättre. Jag spelar supermycket Gears of War multiplayer, och jag har gjort det sedan Gears 1. Jag har gjort det i 10 år, har jag verkligen haft det som mitt stora multiplayer-spel. Och det var lite nervöst, för vi visste inte, vi Gears-fans, om det skulle vara bra multiplayer. För att det här var första gången som det var en ny studio som gjorde spelet. Nu var det The Coalition, tidigare var det Epic Games. Så det var lite nervositet i luften, ska de leverera, vet de vad de gör och så vidare. Och när spelet släpptes nu i oktober så var det ingen snack om saken. Multiplayern har aldrig varit så här on point, den har aldrig varit så här bra. Jag och alla Gears-spelare tror jag är bara supernöjda. Tack The Coalition. Bra
jobbat. Det här är liksom, jag försöker göra den här ding. Så. Och etta på den här listan och Gears of War 4 som jag hade på andra platsen är det spel jag har spelat mest i år, det tror jag. Och det spel jag sett fram emot mest i år, helt klart. Men ändå är det inte etta. För etta har jag Overwatch. Och då kan man tycka vissa liksom har sett många videos och vissa känner till att jag älskar Gears of War och tycker det är den bästa spelserien för mig då, all time. Men ändå har jag Overwatch först. Och varför? Låt mig förklara. Overwatch för mig var något nytt. Gears of War har jag kört som sagt i 10 år. Jag vet, jag kan formulan, jag vet upplägget, jag känner till dess universum. Overwatch var för mig något nytt. Jag var inte så ombord på hypen på Overwatch utan läste lite här, kollade på någon video där. Spelet kom, jag köpte det och jag blev såld på det. Det här var något nytt för mig, gameplaymässigt. Designmässigt, hur de bygger upp liksom sitt universum, all lore och grejer runt där. Allting kändes nytt och fräscht. Så med det sagt så kommer Overwatch in som en frisk fläkt, som något nytt. Och därför blir det etta på den här listan. Haft superkul med Overwatch. Det spel jag spelat näst mest i år tror jag efter Gears 4. Jag älskar Overwatch, jag vet att många av er älskar Overwatch. Superbra spel. Så, där har ni de bästa 10 bästa spelen från 2016 enligt mig. Kommentera jättegärna er topp 3 bästa spel från året. Jag skulle tycka det var superkul att se det. Tumma jättegärna upp videon om ni gillar den här serien. Den supporten betyder mycket för mig. Jag får en boost av det. Så syns vi... Nu ringer på min dörr här. Så syns vi snart igen. Toodles!